För tre uker sedan så kom sonen min och tordenskjöljan. Då skulle han ut i skogen och finna sig själv. Snacka om att vara dålig och lite. Då sa jag en ting till honom. Du krysser fan inte mjölkalva. Ja, men det är en känd sak att Satans brud håller till på andra sidan. Bättre känd som fjordhäxa. Och sug själen ut av folk. Och koka middag på dem. Så nu ska vi samla en expedition och se om vi finner honom där. Bortkomna sönnen min. Jag känner att det är den vägen vi ska gå. Jag känner att det är den vägen. Den enaste stien som går här. Väl omvälte pengar det här. Det tältet jag inte ordnade själv. Pappa! Vad du gör här? Är det jävla hagla? Hej, slapp nu av. Det är ju bara två homosexuella som koser sig. Hvis vi finner hon där, Fjordhäxa, så ska jag skyta fittoran av honom. Det har gått i 4 timmar sedan vi fann Tordensson, men ändå gick vi i närheten av Malkan. Det har inget siking. Det är ett svårt. Men det är häxa! Det är häxa det också! Nej, jag tror vi har ett litet problem här. Hvis du har alla halvparten av de ävnen som du säger du har, så har vi varit ute härifrån för länge sedan. Ja. Du kunde fan inte spått klamydia på ett horhus en gång! Vi har riskat sånne lida! Skita man, skit för fan! Men jag ser ju ingenting! Vad var det som skedde där bak där? Tordenskjold! Häxa! Jesu Kristi namn, jag skriker för honom! Kom igen! Häxan finns. Det var ett bra! Det kommer nu. Kan jag få se på öran? Men du ser på öran. Nej, inte picken, Kåre. Det är urhörnden också.